Har alla kommit in och satt sig och hittat en plats? Så trevligt. Hjärtligt välkomna hit allihop till Timbros klassfest denna tisdag i mars. Väldigt roligt att se att så många är intresserade av ämnet. Det är populärt att prata om klass nu för tiden. Förra onsdagen så debatterade min kollega Malin Salén på Kulturhuset mot bland andra Gudrun Schyman om klassbegreppet. Och igår senast så stod jag själv på Kulturhusets scen och modererade en debatt som visserligen inte handlade om klass primärt, men där klassbegreppet var allestädes närvarande. Vi borde prata mer om klass var ett argument som ständigt anfördes igår. Så sagt och gjort, här är vi nu ikväll och ska prata om klass. Så sent igår kväll så bad jag då Therese Boman att skriva ihop en liten text som vi lanserar idag på temat. Nej, men det är i den här rapporten, fel ord, i den här essän som Therese har skrivit, så citeras Harry Martinsson som i Nässlorna blommar från 1935 menar att det finns medelklass av fyra olika slag. Det finns medelklass med bildning och piano. Det finns medelklass med bildning men utan piano. Det finns medelklass utan bildning men med piano. Och det finns medelklass utan både bildning och piano. Glädjande nog så kan jag meddela er att här på Timbro idag så har vi både bildning och piano. Vi har nämligen Alberts mingelband som har spelat där ute. Det är Fredrik, Jakob och Pelle. De kan väl få en applåd för sina insatser. Så långt pianot. Bildningen har vi representerad här då av Therese Boman som är författare och kulturskribent och Svante Weiler som är legendarisk bokförläggare. Som död låter det som. Ja, förhoppningsvis inte. Som nu ska reda ut det här frågorna om den borgerliga romanen och medelklassens självförakt. Varför hatar medelklassen sig själv var rubriken för seminariet. Men jag tänkte att vi återkommer till den frågan i slutet. Det kommer finnas möjligheter att ställa frågor, men kanske om sådär en 45 minuter eller så. Så håll era hästar till dess. Den borgerliga romanen tänkte jag att vi börjar med. Finns det någon borgerlig roman idag, Therese? Ja, det gör det. Men kanske inte på det sätt som man föreställer sig borgerlig roman. Jag tänker se om jag pillar på din. Ha? Min är på pillarna. Prata nu. Nej. Nu då? Nu? Nej. Jag vågar inte pilla mig. Jag försökte i åda. Vet lägen. Vi om den där funkar eller om det är hos er det är något problem? Tänker att det är bra om alla hör vad som sägs. Vi gör så här istället, vi får testa den här. Det här är en liten cliffhanger som vi har planerat. Du får nyttja den här så länge. Oh, gud. Okay. Ja, det återkommer. Finns det någon borgerlig roman idag? Ja, men inte en roman som är på det sätt som man kanske föreställer sig en borgerlig roman. Nu vet jag inte om jag ska börja med min slutsats av den här rapporten, men den går ut på... Ja, så kan vi avrunda tidigare och gå ut och dricka. den kommer ju fram till att den medelklass som skildras i den samtida medelklassromanen är väldigt, väldigt upptagen med att grubbla över sin egen medelklassighet som den förhåller sig väldigt problematisk till. Och jag tänker mig att när man pratar om den borgerliga romanen så kanske man mer menar alltså en roman som utspelar sig med borgerligheten som spelplats men kanske inte är så självmedveten och upptagen med att grubbla över sin borgerlighet. Så ja och nej. Du resonerar i din essä om hur romankonstens framväxt hänger samman med borgerlighetens eller med medelklassens framväxt. Mm. Hur ser det sambandet ut?
Alltså, man kan ju säga att det var alltså med medelklassen så växte romanen fram när det i England på i samband med industrialiseringen växte fram en läsande klass i städerna som till stor del utgjordes av kvinnor som hade fått tid över att läsa tack vare industrialiseringen. Ja. Svante, skulle du säga att det går att göra en distinktion mellan den borgerliga romanen som den såg ut under, fram till första halvan av 1900-talet och den medelklassroman som finns idag? Det är nog svårt. Den borgerliga romanen är ju två saker. Dels är det en roman som just är förknippad. Den borgerliga romanen är romanen, litteraturhistoriskt sett. Att romanen är den borgerskapets form par preference, kan man säga. Men sen så dök det också upp i många länders litteraturhistoria säkert, men i svenska litteraturhistorien en sorts borgerlig roman som handlade om borgare eller borgerligheten. Människor som var fria från fysiskt arbete i någon mening. Det handlade inte om bönder, det handlade inte om arbetare, utan det handlade om människor som inte arbetade fysiskt, som kanske arbetade. Och som var mer en roman som var mer inriktad på känslolivet, skulle man kunna säga, för att uttrycka det. Det där har nu blivit det allra vanligaste i romanen. Så idag är det väldigt svårt att urskilja borgerliga romaner som någonting helt skilt från icke-borgerliga romaner. Det skulle möjligtvis vara att det finns en genre som är romaner eller litteratur som sysslar mycket med sig självt, alltså en sorts modernism, språkkritiskt eller någonting sånt där. Men idag får man nog säga att romanen som form härbärgerar erfarenheterna ur det borgerliga samhället som vi, de allra flesta av oss, är del av. Finns det någon annan romanform idag? Jag tänker under tidigt 1900-tal så kom arbetarromanen som kontrasterades mot den borgerliga romanen. Har den någon motsvarighet idag? Ja, det har den. Men det är ju, alltså, hur ska jag säga? Den klassiska arbetarlitteraturen uppstod i ett läge när arbetarklassen, både i dess organiserade form i form av fackföreningar och också som ett individuellt befrielseprojekt, kämpade för att ta sig in i samhället. De upplevde, den artikulerade en upplevelse av att stå utanför samhället, utanför makten, men också utanför individuellt. Man ville räknas med. Det var ju emancipatoriska projekt som hela den svenska 30-talslitteraturen. Unikt i världen på många sätt. Det är få länder som kan visa upp den här typen av bredd. Den typen av roman som artikulerar den typen av kollektiva erfarenheter är mycket, mycket svårare att tänka sig idag. I alla fall om man beskriver dem i enkla klasstermer. Jag kan komma tillbaka vad det skulle kunna vara. Men det finns ju romaner som handlar om arbetarklassen. Det finns romaner som handlar om arbetarklassen, men de är inte det vi tänker på. Alltså, de är oftast liknar det vi kallar en borgerlig roman, därför att de är mycket mer, de har kvar det här individuella projektet. Men det kanske inte det kollektiva projektet i samma ögon. 98 tror jag det var, så gjorde Johan Svededal en liknande undersökning för den eminenta tidskriften Smedjan, som man fortfarande kan hitta på nätet. Mm. Finns det några skillnader som du kan se mellan medelklassromanen i Sverige 98 och medelklassromanen i Sverige 2014? Ja, verkligen. Hans slutsats var ju att det finns en medelklassroman som alltså handlar om människor i medelklassmiljöer som lever medelklassliv, men som är helt blinda inför det. Väldigt omedvetna. Vilket då tycks ha svängt helt och hållet. För att nu är det nästan svårt att hitta ett exempel på det idag. Nu är medelklassen oerhört självmedveten. Hur yttrar sig den här självmedvetenheten? Ett evigt ältande över det är mycket dåligt samvete över saker i de här romanerna. Det handlar väldigt mycket om att man har en bild av att man är en slags person som man sen
hur ska jag säga? Man finner sig ha blivit någon annan än den man vill vara och den man trodde att man var. I de här romanerna, jag vet inte, vi kanske ska berätta vilka romaner det handlar om. Ja, du får gärna konkretisera. Jag har då läst, jag vill understryka att jag inte utger mig för att prata om, veta allt om medelklassen, utan den här rapporten bygger på ett antal romaner om medelklassen som är en författare som heter Hans Koppel som har skrivit en roman som heter Vi i villa. Erik Helmersson, hans roman Den onödiga mannen. Sara Kadefors, Fågelbovägen 32. Vad har vi mer? Helena von Zweigbergk, Ur vulkanens mun, Maria Svelands Bitterfittan och Carina Burmans roman som heter Kärleksroman. Gemensamt för åtminstone fyra av de här romanerna är att deras huvudpersoner... nu när jag har tänkt på saken så tror jag att de har lite... De har varit lite vänster allihop. Och nu har de slutat vara det. Och då får de dåligt samvete. Är det någonting som generellt utmärker medelklassen eller just den medelklass som skriver romaner? Nej, det är en bra fråga. Men jag tror att de som utmärks av det här gärna skriver romaner. Så den bästa utgångspunkten för att skriva en medelklassroman är att ha varit lite vänster? Ja, om man ska skriva en sån här roman så absolut. Men det här dåliga samvetet, har du något konkret exempel ur de böcker som du har gått igenom? Jag tycker att Sara Kadefors roman kanske är det bästa exemplet på det här. Som handlar om en kvinna som heter Karin, som hon är läkare och jobbar extra på en mottagning för papperslösa flyktingar. Och hon är gift och har två barn och bor i en villa i en trevlig medelklassförort. Och så när en patient där på kliniken som heter Katarina behöver någonstans att bo, så får de flytta hem till Karin och hennes familj. Och sen slutar det hela med att Katarina blir kvar där som svart städhjälp. Vilket då leder till oerhörda problem för huvudpersonen. Hon är ju emot sånt egentligen. Hon är en god människa, tänker hon, om sig själv. Och hon är också hon är väldigt alltså självkritisk, väldigt kritisk till hela sin tillvaro som medelklass och tänker mycket tankar om hur har jag blivit en sån här, jag som var ung och radikal och ordnade demonstrationer för en bilfri innerstad. Och nu har jag bil, och nu har jag en villa, jag är en villakärring, jag har spröjsade fönster. Det är väldigt svårt att komma till rätta med att det har blivit så. Du nämner en massa symboler som ska ringa in medelklasslivet, men när blir man medelklass? Vad är det som definierar den här gruppen som alla strävar efter att bli men ingen verkar vilja vara? Alltså jag har ju börjat min. Alltså som jag tänker på det i den här rapporten så är det att ha det hyfsat gott ställt ekonomiskt. Att bo bra, att ha möjlighet att resa, att vara medveten om kultur och politik, läsa dagstidningar, ha ett visst kulturintresse. Och lite allmänna sådana där... och vänstervärderingar ofta. Lite miljömedveten, lite oroad över ojämlikhet. Svante, du beskrev här innan medelklassen som det stora uppsamlingshitet. Slutstationen där alla hamnar och som ingen kan lämna. Hur menar du? Så kan man beskriva det. Den enda klass som inte kan röra sig någonstans är ju medelklassen. Man kan stiga upp i den, man kan möjligtvis falla ner i den. Men det är väldigt svårt att tänka sig att medelklassen kan bli överklass. Några försöker desperat tala om de allra rikaste, de som kallar sig, ja, vi är inte överklass, vi är högre medelklass. De köper ibland slott
och kanske tar sig in den vägen. Det är inte så många förunnat, men medelklassen är väl det här, mål, det här samhällets mål. Att göra så många människor oberoende av det, de problem som det innebär att vara fysiskt, ha ett fysiskt tungt arbete ett helt liv. Att vara, inte vara utsatt, vara så utsatt som man kan vara i sådana arbeten. Till exempel på en arbetsmarknad där det krävs hög utbildning. Då syftar väl det här samhället till att minimera den utsattheten. Och då kan man stiga upp i en medelklass där utsattheten kanske minskar. Och medelklassen har blivit väldigt, väldigt bred. Och med bredden så följer ju den här svårigheten till identitet. En arbetarklass kunde och kan naturligtvis identifiera sig som en klass på väg någonstans att upphäva en del av de här orättvisorna som man upplever eller utsattheten som man kan uppleva. Men hela vårt system, hela vårt samhällssystem bygger, går ut på egentligen en sorts nivellering. Vi vill att så många som möjligt ska gå i samma sorts skola, eller vi ville att så många som möjligt skulle gå så länge som möjligt i samma sorts skola. Och det har haft en enorm effekt, det kan man se också i litteraturen, men framförallt i samhället, att om man låter människor gå 12 år i ett skolsystem som fram till nu har varit ganska sammanhållet, så blir ju människorna ganska lika när det gäller de öden som de kan ha. Om man dessutom som ett samhälle som Sverige inte har några stora nationella trauman som kan skapa nationella öden, så blir så att säga möjligheten att ha ett öde i Sverige, eller det möjliga ödet ska jag säga, blir i så hög grad individuellt. Särskilt om man jämför med andra länder och andra samhällen och andra historiska epoker. Och det tror jag återspeglar sig i de här romanerna som du har skrivit, som du har skrivit om. I alla fall de som jag läst ordentligt. Så är alla öden, allt det som människor konfronteras med, är i enormt hög grad individuellt. Ingen identifierar sig med sin grupp, om den inte är större än familjen, men inte så att säga med sin landsända, sin klass, eller absolut inte med sin nation, utan det är det individuella ödet. Och det är egentligen storartat. Det är ju ur social synpunkt precis det som alla samhällen borde sträva efter, att bli av med nationella öden, klassöden, stora gruppöden och överlämna människorna till själva. Det är ett mått på frihet. Det återspeglas i de här romanerna på ett bra sätt, och samtidigt kan man bli alldeles förfärad. Förfärad, varför då? Förfärad därför att alla individuella öden är inte så storslagna. Och det här kan vara en realistisk återgivning av frånvaron av storslagenhet i de allra flesta individuella öden. Men Svante, du roligt säger att medelklassen är någon slags slutstation, för att många av personerna i de här romanerna är ju så upptagna vid att inte vara medelklass. Och när jag tänker på medelklassen så tycker jag att det är väldigt utmärkande också, att man gärna alltså identifierar sig som en person som ogillar sånt som är borgerligt, till exempel. Att man söker sig till alltså lite, kanske när det gäller kultur och sånt som är lite provokativt, eller för att man därigenom tycker sig vara lite annorlunda än alla andra som är medelklass. Och det tycker jag är mest medelklassiga av allt. Mm. Ja. Men det är väl egentligen en reflektion precis av det jag sa. Mm. När man upptäcker hur föga storslaget ens eget individuella öde är, så börjar man desperat tänka, hur kan jag skapa lite större storslagenhet åt detta öde utan att lämna de sociala villkoren? Och då får du den personen som Sara Kadefors uppenbart gestaltar väldigt väl. Det är ju underbart, det är ett äkta dilemma hon har i sin roman. Hur hänger min idé om livet ihop med det faktiska liv jag lever? Det är ett klassiskt tema för den borgerliga romanen. Att liksom, ska det finnas en sorts kontinuitet? Ska man vara trogen sina ideal också? Verkligen. Det tycker jag är underbart. Samhället skulle bli ännu bättre om fler upplevde det dilemmat lite påtagligt allvarligare. Så att det är väl den romanen förefaller ha fångat den här medelklassproblematiken perfekt. Några av de andra böckerna jag har läst här är lite paradoxala. Om vi tar en som jag läst, Helena von Zweigbergks roman Ur vulkanens mun, som är enkel att beskriva. Det är 5 dagars semesterhelvete för ett äkta par som har tröttnat på varandra. Och
deras två barn som har tröttnat på dem, kan man väl säga. Och den romanen är väldigt intressant, därför att någon skulle ju komma från Mars och säga, vad gnäller ni om? Men det tänker ju om Sara Kadefors också. Ja, det skulle jag säga. Ja, vad gnäller ni om? Men det tror jag kan bara tydas på det sättet att man har ett samhälle som det svenska där så många av de fundamentala problem som hotar människorna i deras existens, hunger, krig, allting. När det är löst så har man råd att låta en fin i rumpan ta upp ett helt liv. Nu säger jag inte att ett taskigt äktenskap är en fin i rumpan, men i jämförelse med ett par andra saker så kan det vara det. Och det tycker jag egentligen är något alldeles lyckligt. Och det är möjligt att litteraturen i sådana samhällen inte är i den lyckligaste av omständigheter. Därför att litteraturen kan ibland behöva nationella öden, stora katastrofer, för att kunna skilja mellan finnar i rumpan och äkta. Alltså den dramatik som jag tvingar fram ett uttryck hos konsten som handlar om liv och död. Men jag har tänkt på, för jag har precis läst en bok som jag tror att du har gett ut, Julisses nya roman. Hon är en typ av författare som jag tänker inte finns i Sverige, som skriver helt vanliga romaner, som inte så där brottas med, alltså det är en intrig. Det är det som är grejen. Inte att den ska ta upp ett ämne, om det är rätt eller fel, med svart städhjälp till exempel. Varför är det så här? Jag vet inte. Nu tycker jag rätt eller fel med svart städhjälp egentligen skulle kunna vara en ganska storslagen sak, eftersom det berör ett väldigt laddat ämne hos de allra flesta människor, nämligen var går gränsen för min intima sfär och var tar samhället vid. Och det där är ju skillnaden mellan generationer. Jag vet var gränsen för min intima sfär går, och den går på ett annat plats där gränsen för mina barn går till exempel. Så det tycker jag är en ganska stor... Men du förstår vad jag menar. Jag förstår vad du menar. Jag tycker inte att det är fel på... De romaner som du tar upp tycker jag egentligen handlar om väsentliga saker. Det är bara det att det är svårare att skapa stor litteratur om den här typen av problematik. Ja. Än det när du har hjälp av ett yttre drama, så att säga. När storslagenheten ligger utanför romanen, och romanens uppgift är bara att förstå detta. Det du talar om med Julie, hon skapar ju konflikten eller intrigen. Ja. De böcker du har valt kanske fotograferar verkligheten i högre grad än jag står ut med, om man ska säga. Jag tänkte på en sak som du nämnde för en liten stund sedan, att många av de här som har dåligt samvete för att de är medelklass vill markera mot det som är borgerligt. Mm. Det indikerar att det finns en distinktion mellan borgerlig och medelklass. Hur ser den distinktionen ut? Vem är borgerlig och vem är medelklass? Alltså i litteraturen är det ju nästan ingen som är borgerlig. Alltså, borgerligheten är mer, tycker jag, som något slags teaterspöke som den här medelklassen kan frammana för att ta avstånd ifrån. Jag tänker mig att de föreställer sig någon slags... alltså borgerlighet som är upptagen vid såna här gamla borgerliga dygder som... en konservativ borgerlighet kanske, helt enkelt. Finns det någon sådan som skiljer sig från medelklassen? Eller är det ett hjärnspök? Menar du i verkligheten? Ja, precis. Finns det någon grupp som medelklassen definierar sig emot? Jag vet inte. Alltså... I romanerna till exempel? Nej. Nej, det gör det nog. Alltså, nej, det är nog mer som en idé om borgerligheten, skulle jag säga. I de här böckerna i alla fall. Hur manifesterar sig det här avståndstagandet då? Man försöker hålla fast vid någon form av ungdomligt uppror, skriver du. Men alltså, sånt här, jag tror att det är ofta på en ganska banal detaljnivå. Som det här med att man råkar ha spröjsade fönster till exempel. Vad är det för typ av människor som har det? Det är ju några andra människor. Det måste vara fruktansvärt att bli påtvingad spröjsade fönster. Jag tänker mig att man...
de här romanfigurerna har en idé om att de egentligen skulle vilja leva något slags ärligare tillvaro. Att de här spröjsade fönstren är förljugna. Det är kanske det man förknippar med borgerligheten också. Någon slags förljugenhet. Du skriver i din essä att fram till 1968 så fanns det romanförfattare som var uttolkare för borgerligheten. Mm. Men sen 1968 så blev borgerligt ett skällsord. Ja, ja. Kommer det någonsin att rehabilitera? Jag vet inte faktiskt. Jag funderade lite över det i slutet av den här rapporten. Om det kommer komma någon sån här nya Moderaterna-roman som är lite mer... Alltså, jag tänker mig en mer... Inte den här... en lite mer... Alltså en entreprenörsklass kanske. Egna företagare som... En romaner som handlar om den världen. Man tjänar rätt mycket pengar. Man kanske inte har en sån här gammaldags formell bildning. Man har inte läst litteraturvetenskap på universitetet. Man tjänar rätt bra med pengar. Man kollar på TV4. Man åker till Thailand. Det finns inga såna romaner. Och vad beror det på? Kanske tråkigt nog på att det inte finns några författare med den typen av erfarenheter. Det var Johan Svedjedal kommer fram till i sin undersökning som han gjorde för 15 år sedan, att författarens bakgrund ofta överensstämmer ganska bra, inte helt, men till större delen med romankaraktärernas livsöd. I Erik Helmerssons Den onödiga mannen så utbrister ju protagonisten att medelklassen är den friaste och mest generösa samhällsklassen som tar emot alla och är helt öppen. Samtidigt i de andra romanerna så framstår medelklassen som någon form av tvångströja. Att man måste också lägga sig till med en viss livsstil och vissa normer och värderingar. Varifrån kommer de normerna och värderingarna? Har du någon teori om det, Svante? I bästa fall kommer de från centrum av samhället och består av att man ska vara demokratiskt sinnad, jämställt, leva ett jämställt liv och ta hänsyn. Alltså leva så att man till exempel inte förstör den här planeten. En massa bra centrala värderingar som är lite svåra att försvara på ett riktigt hårt och konfliktfyllt och lidelsefullt sätt. Problemet med medelklassen som romanmaterial är naturligtvis att med lidelse försvara sånt som är vanligt. Just det. Det är också ett problem i den politiska världen att det är svårt att slåss med lidelse för någonting som står i mitten och som är ämnat att avskaffa våld och konflikter och sånt. Det är lättare när man är äldre, när man var ung och har sympati för sånt. Men det är alltid svårt för författare att få tag i det dramatiska materialet i det. De stora sociala frågorna i mitten förefaller inte vara så stora. Erik Holmerssons bok är väldigt intressant. Den handlar om en man som upplever sig vara onödig i sitt äktenskap. Hans fru behöver honom inte, hans barn behöver honom inte. Men så uppstår ett normproblem. Han älskar fotboll och står på en fotbollsmatch och killarna framför kastar in mynt på plan. Och han är störd av alla det skäl. Han är en fotbollssupporter och de förstör allting för honom. Så han säger åt dem sluta och de vänder sig om. Ska jag slå ner dig din jävel? Så slår de ner honom, han anmäler dem och är modig för första gången i sitt liv, upprättar sig själv. Först han upplever en situation han inte är onödig. Hans fru tycker att det är dumt gjort för att familjen blir hotad. Men han vinner sina barns hjärta. Det är en intressant konflikt. Där att han, en roman kring som centrerar kring en norm. Hur upprättar man självrespekt? Och självrespekten upprättas i relation till en klassisk norm. Inte någon påhittad norm, inte alltså bryt upp ur ett äktenskap eller sådär, utan bryt in i ett äktenskap, stanna där och se till att äktenskapet funkar och upprätta dig själv i förhållande, som far i förhållande till dina barn. Det är en intressant konflikt, en intressant borgerlig konflikt. Den tycker jag att medelklassen skulle ägna sig väldigt mycket mer åt. Men jag vill också säga, för att koppla på det som var som förut, drömmen om en glad, fin, borgerlig roman som reflekterar en glad, fin, borgerlighet. Det är egentligen en förfärlig tanke. Därför är något så hemskt som en förnöjsam medelklass. Det kan inte jag tänka mig. Och de historiska exemplen på en nöjd medelklass eller en nöjd småborgerlighet är ju skrämmande.
Man behöver inte titta långt tillbaka i Europas historia för att se vad nöjda människor kan åstadkomma, säkert om de är nöjda med sig själva. Vad syftar du på nu? Jag syftar till exempel på den typ av innerlighet som präglade den tyska romanen på 20- och 30-talet. Det vill säga, vi har det väl bra här. Så länge inte någon kommer och stör. Den typen av medelklass, den typen av borgerlighet är naturligtvis förskräckande. Däremot en världsöppen borgerlighet, en borgerlighet som har dåligt samvete varenda ögonblick för att inte veta, hänger mitt liv ihop med mina ideal? Det är en perfekta borgerligheten för mig. Men vart ska den sträva då? Om medelklassen är slutstationen, vart kan de sträva? De behöver inte sträva någonstans, vad mig anbelangar. jag tycker det vore underbart om de till exempel, om de ska sträva någonstans, så vore det att vara lite mer inriktade på bildning och piano. Det ser jag skulle vara ett underbart samhälleligt mål att se till att byta en smula en del av de värderingar som kommer ur andra befrielseprojekt, de ekonomiska, till de värderingar som kommer ur ett kulturellt befrielseprojekt, nämligen försök skänka dig lyckan att förstå vem du är och vilket samhälle du lever i. Kunde vi uppfostra våra barn och våra vänner till det, så skulle jag vara nöjd. Men då undrar jag, mycket av det här normsystemet som man vill ta avstånd från verkar handla om konsumtion. Man känner sig äcklad av att man har varit tvungen att köpa en sekelskifteslägenhet med spröjsade fönster och så vidare. Samtidigt är inte medelklassen väldigt fri att välja vad man vill konsumera. Varifrån kommer den här likriktningen vad gäller konsumtion som man följer men vill ta avstånd från? Vad är det som tvingar de här personerna att leva i romanerna, alltså i att leva sitt medelklassliv? Jag tror att det finns någon ganska stark bild av vad medelklasslyckan innebär, som personerna i flera av de här romanerna förhåller sig till. Att man har en drömbild, den ser lite olika ut. I några är den mer materiell. Det handlar om att grannarna har en finare bil och renoverar sitt kök. Och så där. Eller så är det en dröm om familjelycka, att ha det, att vara lyckliga och glada tillsammans. Och att man... Det känns som att det finns en slags bild av det här i samtiden som förmedlas, jag vet inte vart den förmedlas. På TV4 tänker jag, men jag vet inte. Men om medelklassen dekonstrueras i romaner och TV-serier och filmer, det måste finnas en väldigt stark propagandamaskin som för ut den här bilden någonstans. Ja. Jag vet inte, Lars-Anders. Det har väl med konsumtionssamhället. Medelklassen är den största gruppen som man kan sikta på om man vill sälja varor. Det är klart, det tycker jag, vi är ju konsumenter i så hög grad. Och det är inte konstigt att ett samhälle siktar på oss som konsumenter. Men det blir inte någon litteratur av det heller. Alltså litteraturen lever ju, den lever ju av att personer går omkring med väldigt intressanta frågor i sina liv. Antingen till sig själva, och det är det vanligaste idag. Det kan jag säga som förläggare, att de flesta som går och funderar på saker och ting funderar på sig själva. Och sin morsa och sin farsa och sin barndom och allting sånt där. Och det är helt okej. Okay. Det är bättre det än att man funderar på om landet ska bli invaderat eller om systemet. Det verkar jag mena det. Jag menar, jag tycker det är hellre tråkigt land. Eller ett bra land med tråkig litteratur än ett hemskt land med bra litteratur. Men den stora litteraturen lever ju av att någon är förmögen att formulera en så intressant fråga att de drar med oss in i det. Det är, för att uttrycka det enkelt, vad som gör stor litteratur. Jag har hållit på rätt mycket med Östeuropa i mina dagar, med litteratur från Tyskland, östra Tyskland och Sovjetunionen och Ryssland och allting sånt där. De länderna har oavbrutet bjudit sina författare på ett stort material. Enorma material. Och det har jag särskilt som ung blivit väldigt fascinerad av, att gå till en litteratur där saker och ting var på allvar på ett annat sätt, där jag fick vara så lite som jag var och världen var så stor. Som jag sa i början, den typen av material bjuder inte vi våra författare på. Det ställer högre krav på författarna att skapa inifrån sig själva. Och det urval romaner du har gjort visar ju att
det är rätt så lätt att det hamnar i, att det blir lite mycket underhållning av det. Även om inte det här är några skrattfester, de här romanerna, så är det ju en sorts underhållande romaner. Jag har i alla fall inte lika jävligt som de där på sin semester. Men de får inte ihop så stora frågor. Alltså. Man kan bli lite förtydligare, jag har sagt det redan nu. Men den här genomgången, jag misstänker att den är ganska... Att den är ganska representativ, alltså, för den storlek på frågorna som finns. Sen kan man säga, bara tillägga det, att det finns en annan sorts egenskap hos litteraturen också. Och det har att göra med språket, att det finns en del författare som faktiskt har en språklig förmåga som gör att de behöver egentligen inte så stort material. De sjunger så vackert om det vi alla ser och får det så lite annorlunda ut. Det är egentligen en annan sak. Och tyvärr så sjunger ingen av de här så vansinnigt. Vi har talat om den gamla borgerligheten med bildning och piano. Vi har talat om arbetarförfattarna som strävade efter att... Ja, hela arbetarrörelsen strävade ju efter att arbetarna skulle höjas till borgerlighetens bildningsnivå. Det var en bärande tanke i arbetarrörelsen under tidigt 1900-tal. Och nu då när en så pass stor del av befolkningen har ett välstånd som till och med är högre än den gamla borgerlighetens, vart har bildningen och pianot tagit vägen? Den verkar ju inte närvarande hos så många av de här skildrade romankaraktärerna. Nej. Är det bildningen och pianot som man tar avstånd från när man tar avstånd från det borgerliga? Säger du så? Jag vet inte. Det tror jag inte någon skulle erkänna. Nej. I så fall. Alltså, snarare är det då att man plågas av att pianot inte står där. För det skulle stämma bättre med en idealbild. Och man kanske plågas av en bristande bildning. Så det tar man nog inte avstånd från. Däremot så kan man väl kanske konstatera att det, precis som du säger, att det saknas rätt mycket här. När medelklassen ska sälja sina bostadsrätter så blir de ju anmodade av mäklarna att ställa undan alla böcker. Är det så? Ja, absolut. Titta på bostadsannonserna. Det är knappt några böcker någonstans. Mm. Och det måste väl säga någonting av vad man tror om köparnas preferenser i sådana fall, tänker jag mig. Det är väldigt tråkigt. Men jag läste, jag nämner det som hastigast i den här rapporten, eller SN, att jag läste Marie Söderbergs bok som handlar om status. Där hon har gått igenom vad som anses vara status i olika länder. Och bildning är fortfarande i Sverige det som smäller högst. Allmänbildning är det. Ja, i och för sig. Att vinna på spåret är just mest status. Det har du rätt i. Ja. Men det gör man inte om man inte är rätt bildad, har jag lärt mig. Eller har jag insett om man sitter där och tittar. Nej, men det är naturligtvis alldeles klart att det är svårt att i ett sånt här samhälle som bygger upp till exempel utbildningssystem som det är meningen att alla ska få plats i. Och det är en idé som jag sympatiserar väldigt mycket med, för eliten får ju också plats i det. Det går inte att bygga ett utbildningssystem som eliten inte får plats i. Det är bara det att de tvingas vara ihop med några andra i det här systemet. Men så eliten klarar sig alltid. Men när man bygger så stora system så är det naturligtvis så svårt att formulera elitära, elitistiska krav. Och bara för att det är svårt att formulera de kraven så avstår man gärna. Bara ett exempel. Vi har de senaste 20 åren inte haft en enda utbildningsminister som har varit förtjust i bildning. Som har skrutit med bildning eller gärna visat sig ihop med bildning. Allting sånt där. En del av dem har varit förtjusta i utbildning. Men just bildning har varit svårt att se dem förknippade. Men det är naturligtvis en poäng. Därför att det gäller att vara ihop med så många som möjligt samtidigt. Då får man vara försiktig med sina symboler eller sina, vad man lierar sig med. Och det är naturligtvis en, jag får säga, utmaning. Det är naturligtvis ett problem i ett samhälle att det är så svårt att på ett demokratiskt och ett öppet sätt formulera krav på bildning hos medborgarna. Vi som skulle vilja göra det, och jag i allt högre grad ju äldre jag blir, vi har ett auktoritetsproblem. Vi skulle kunna lösa det som de dåliga lärarna gjorde i skolan genom att höja rösten. Eller några skulle vilja göra det. Det är totalt verkningslöst. Vi måste berätta bättre. Det är lite grann vid sidan av ämnet. Men det har att göra med bildningsidealet. Hur berättar man bättre
om bildningsidealet. Hur frigör man, eller hur visar man på den emancipatoriska vad ska man säga, kraft som finns i bildning? Det var ju det som arbetarförfattarna visade. Vi glömmer bort, vi tror att arbetarförfattarna var en sorts sossar som kom in på scenen och tog sin rättmätiga plats. De förde in det moderna i Sverige. Det som borgerligheten inte förmådde föra in i sin förnöjsamhet i konsten. Det förde arbetarförfattarna in. De moderniserade Sverige. Det glömmer vi ibland bort när vi tittar bakåt. Det är kanske så att vi saknar de moderniserande krafterna i Sverige. Eller så finns de där. Men det... Och bara säga att de skulle kunna finnas. Det finns människor som kommer till Sverige och som ser det här landet på ett helt annat sätt. Det finns en invandrargeneration som ser oss på ett sätt som vi har slutat se oss själva. Där kan det komma litteratur. Men du sa att utbildningssystemet har varit dåliga på, eller att staten har varit dålig på att förmedla ett bildningsideal. Men är inte det som förenar både den gamla borgerligheten och den gamla arbetarrörelsen? Att det inte var det offentliga, det inte var utbildningssystemet som förmedlade bildningsidealet, utan man hade det med sig någon annanstans ifrån? Ja, det vet jag inte. Det var nog så att utbildningsväsendet hade ett bildningsideal som kanske var lite inskränkt och lite elitistiskt. Och så det vet ju alla. Alla i min ålder har ju föräldrar som berättar hur man aldrig kom längre till 1900-talets början i litteraturhistorien och så. Att det var ganska inskränkt. Men själva tanken på ideal fanns ju där. Men de är svårare att hantera i stora system. De är mycket lättare i elitära system. Det är därför så många drömmer om elitära system. Det är därför många som drömmer om att få starta skolor där man slipper de andra. Och så. Den intressanta saken att lösa är hur man formulerar sånt här i de stora systemen som är goda. Men nu är vi långt ifrån din... Ja, nu är det här. Det är helt... Ja. Ja. Du nämnde det där att det saknas en nya Moderaterna roman. Jag tycker det låter som en förfärlig tanke. Men jag tänker på att som i debatten som jag modererade igår så framstod det ju som att det är inte bara medelklassen som hatar sig själv, utan alla andra hatar också medelklassen. Mm. Att är det någon grupp som det är problematiskt att den finns på till exempel stora kulturinstitutioner, så är det då medelklassen. Så tänker jag att när både socialdemokrater och moderater har verkat för att alla ska komma in i medelklassen, varför vill man då inte att alla ska inkorporeras i denna politikens älsklingsklass även i till exempel kulturlivet? Vilka menar du vill inte det här? De som säger att det är för mycket medelklass på Dramaten och Operan och så vidare. Ja. Om alla ska bli medelklass så vore det ju ett fantastiskt kvitto på att man har lyckats. Men det kanske bär emot att vilja bli medelklass också. Kan jag tänka mig. Jag vet inte vad du pratar om för personer riktigt, men jag kan tänka mig att det kanske är svårt att... Ja, Behrang Miri tycker till exempel att det här är jätteproblematiskt. Men han... jag tror inte han förknippar medelklassen med någonting bra. Tror jag. Så jag tror inte att han... jag tror att han har svårt att föreställa sig själv som en sån medelklassman som går på opera. Samtidigt då som man strävar efter att ta sig in i medelklassen. Mm. Men man vill ju ändå inte bli som de andra. Men det betyder, kan du tänka dig medelklass som inte blev hackad på? Det är ju en fasansfull tanke. Då har du den här självgoda klumpen av 80% svenskar som tänker det finns 10% där och 10% där, men de är vi fullständigt ointresserade av. En medelklass som det är något med är väl fundersam på vilka som inte är där. En medelklass som slutar vara självkritisk och slutar se sig som en som, så att säga, som slutar se de problem som det innebär att vara majoritet. Det kan bli något förfärligt. För det finns ingen plats i ett samhälle som man är så blind på som mitt i samhället. Mm. Det är där de mest inskränkta människorna finns. Därför de tror ju plötsligt att jag är här och där ser de likadana ut. Då är det så här. Det som utmärker författare, om jag nu får bli lite högtidlig, det är att de någon gång i sitt liv har blivit uppmärksam på sånt som inte vi andra ser. Det kan vara i sitt individuella sammanhang, i familjen. Författare är sådana som har en perception som är bättre än vår. Det är det vi har dem till. Och en medelklass som inte gillar och som inte stödjer och som inte verkligen uppmuntrar till
det som tyskarna säger, nästkackerei, alltså att man skiter i det egna boet. Det är inte en medelklass som jag skulle vilja vara ihop med ett ögonblick. Medelklassen ska vara en grupp av flaggelanter, annars blir den outhärdlig. Men Svante, det måste ju finnas en möjlighet att skriva bra litteratur om medelklassen, där medelklassen är bekymrad över andra saker än att vara medelklass. Ja, det håller jag med om. Det håller jag verkligen med. Det kan jag säga. Det gör ju de här böckerna som jag läst nu. De blir lite inskränkta och lite syrefattiga och ibland reducerade till alltså att jag har ett vanvettigt problem. Vem ska hämta barnen på torsdag? Det är naturligtvis det är lätt att raljera över, men de krav vi ställer på konsten ibland att den ska lyftas över det lilla och nå det stora. Men därför talar jag ju liksom också om de lite betydande författare, de som så att säga med hjälp av den där perceptionen som ibland kan vara, alltså den där perceptiva förmågan kan de ha fått på ett ganska plågsamt sätt. De har varit främmande eller är fortfarande främmande, och de främmande ser något. Och vi som sitter i den här, för att tala med Gardell, mellanmjölken. Vi är ju de som tenderar med mest blinda. Och det är det farliga som kan hända i ett samhälle. Alltså den typ av hegemoni som uppstår i stora majoriteter. Hur homogen kan en grupp vara som, om den omfattar 80% av befolkningen, som du säger? Är det inte en ganska spretig skara ändå som vi klämmer in? Under förhoppningsvis, men jag tror historien visar att det kan bli ruggigt homogen. Det går att göra homogena grupper av väldigt stora populationer. Det visar väl historien. Om den inte uppfattar sig som hela tiden sprängande sig själv, eller om inte uppmuntrar de som försöker spränga oss. Det finns väl ingenting som har gjort den svenska borgerligheten så pigg och rask som vänsterupproret på 60-talet. Kan ni tänka er den? Så skulle alla gå omkring och säga ni till varandra fortfarande. Vi har litteraturen till, och den bästa borgerliga litteraturen vore ju en litteratur som liksom, där flaggelanten hade ett väldigt stort inflytande. Och jag tycker Sara Kadefors, jag har inte läst den så jag kan inte säga hur bra hon utför det. Men det är ett utmärkt dilemma hon tar upp där. Det är en sak som alla skulle ställa sig. Om jag nu 3 gånger i rad har sagt att miljön är ett stort problem, borde jag inte fråga mig vad jag har gjort då? Eller de politiker som 1000 gånger i rad har sagt att det är vårt största problem, vad har de begärt av mig? Det är väl ett utmärkt problem för litteraturen. Det är inte så lätt att få upp en romanintrig på det kanske, men för varje enskild människa så är det en utmärkt drama. Vi ska alldeles strax släppa in publikfrågor, så jag hoppas att ni har förberett er. Jag tänkte bara kort beröra en författare som du nämner i ett sammanhang i den här texten, Knausgård. Han behandlar ju medelklass tillvaron, men verkar inte särskilt nedtyngd eller bunden av den. Det verkar som ändå hans heroiska projekt på något sätt svävar lite ovanför, är mitt intryck. Kan man ha 2 parallella berättelser och på så sätt hantera medelklassångest? Men han, jag förstår inte, vilka då är 2 parallella? Han är ju väldigt mycket liksom vardag. Det är han ju mest av allt, medelklass vardag. Hans egen heroiska berättelse om sig själv verkar ju inte på det minsta sätt ha kuvats av det här vardagsslitet som han skildrar. Det är snarare så att han inkorporerar det i sin... Precis. Men det är väl 2 parallella berättelser då, hos Knausgård kanske. Dels det här stora jagets berättelse och så medelklassvardagen på ett annat plan. Som ganska som en fin bakgrund till berättelsen om jaget. Varför ter sig inte medelklasstillvaron lika futtig för honom som för de andra? Han verkar ju inte alls må lika dåligt. Nej, inte han själv. Han störs ju på andra dock. Såna här jobbiga föräldrar som inte låter sina barn äta något annat än minimorötter när de går på kalas och sådär. Det tycker han ju är. Den här, när han bor i Malmö, den här kultur, lite vänster, väldigt sådär självupptagna medelklassen. Den är han ju ganska kritisk till. Jag tycker att Knausgård är ett jätteintressant exempel på en person, en konstnär som faktiskt förmår göra ett stort drama av någonting som växer ur intimsfären. Han kommer från ett land som gillar nationella dramer. De ger han inte så mycket för. Han skriver inte om Norges självständighet eller nationell identitet eller någonting sånt där. Men han har en enda stor fråga som resulterar i de här 3500 sidorna. Han var rädd för sin pappa. Så rädd så att han höll på att gå under. Nu har han 3 barn. Kommer de att vara lika rädda för honom? Det är avgrunden för honom. Det tycker jag att
Det är en stor fråga i alla familjers liv. Kommer jag bli som min pappa om han var hemsk? Eller kommer jag bli som min, kan jag bli lika bra som jag tycker min pappa var? Det är en stark existentiell fråga, och han driver den i botten. Och han lyckas, tycker jag, i den borgerliga omgivningen i socialt hänseende, visa att det ryms stora dramer där också. På individuell basis. Men det är ju förmodligen för att han är en... Men det är ju en berättelse som har en annan kraft, tänker jag. För att han, det är ju så kraftfullt, hans berättelse, på ett helt annat sätt än någon av berättelserna som jag har läst nu. Och det tror jag har att göra med att hans skräck, hans skräck för detta, att bli den som hans barn är rädd för, den är så monumental. Ja. Den är helt livsförintande. Det här är ju en roman om en människa på gränsen till att stå ut med att leva när det är som värst. Och då blir det stort, och den kan kallas för en borgerlig roman. Den har alla ingredienser, en borgerlig roman, en man som vill bli författare utan att på någonstans på 3500 sidor tala om varför. Han är född till författare, verkar det som. Och det så att säga motbevisar en del av det du bevisar här, att det är futtigt, det som ryms i medelklasstillvaron. Det bara ställer större krav på uttolkaren. Ska vi ta och våga släppa in publiken? Fungerar... Therese, ja, då kan du lämna ifrån dig. Okej. Okay. Ja, Nils. Hallå, hörs det? Arvid Engholm, frilansjournalist. Jag undrar lite grann om relationen mellan den borgerliga romanen och populärlitteraturen. Numera så verkar det som så att liksom populärlitteratur, deckare, fantasy och så vidare har nått långt, långt in i folks läsning. Jag kommer att tänka på att 1947, om inte jag minns rätt, så kom det ett upprop ifrån alla arbetarförfattare om att man skulle använda den dåvarande pappersransoneringen till att strypa litteraturen. Det handlar om veckotidningar som fanns då, liksom Hemmets veckotidning och så vidare, som publicerade massor med noveller och så där. Folket Bild och allt vad de hette. Och det var många kända författare som skrev de där. Det var Harry Martinsson, det var Eivind Jonsson, senare Nobelpristagare och så vidare. Och man såg det som ett hot emot bildningen, att de här veckotidningarna fick hålla på. Pappersransoneringen handlade för övrigt om att Sverige såsom pappersproducerande land i och för sig inte var fattigt på papper, men vi ville ransonera pappret för export, så vi fick in amerikanska dollar. Vad är din fråga? Min fråga är, hur ser ni på relationen mellan populärlitteratur och borgerlig litteratur? Ja, vem vill ta den? Jag kan ta det gärna, det är en sak som jag sysslar med dagligen. Man kan väl säga att underhållningslitteraturen har plockat upp den här trivselfaktorn. Det finns ju inget trivsammare än underhållningslitteraturen. Och särskilt inte den som består av deckare. Och trivseln består i att den alltid börjar med en fråga och slutar alltid med ett svar. Ingen människa tar upp en deckare för att bli oroad, utan man tar upp den för att bli lugnad. Så här går det inte till i vårt land. Vi kan leka med döden som man inte kan göra i länder där folk faktiskt dödar varandra. Eller dör i krig och sånt. Det är ett välståndsproblem att man kan ha så kul åt så mycket våld. Och det andra är att det är rent trygghetsknarkande, tycker jag. För mig är litteraturen den som en bra bok, om jag ska säga det. Det är en bok som börjar med en fråga och slutar med 100. En bok som börjar med en fråga och som lovar att svara på den tycker inte jag är så spännande. Så underhållningslitteraturen plockar ju upp väldigt mycket av den här nöjdheten, även om det ser ut som det är hotfullt med mord och fantasy och spöken som kommer gående och sånt där. Det är ju bara, men det är bara skoj. Är det samma som borgerlig litteratur? Då är borgerliga läsare samma sak som borgerlig litteratur. Det där begreppet borgerlig litteratur är för jävla luddigt för att man ska kunna göra sådana där direkta saker. Alltså. Jag tänkte, vi har två frågor här framme, så vi kan ta dem i följd kanske. Jag kör min nu. Ja. Ja. Nils Lundgren heter jag. Jag ville fråga här om det här med medelklassens självförakt. Är det kanske en inbildning bland intellektuella att så är fallet? Är det inte så att
medelklassen är själv ganska stolt och kan bjuda på det här. Vi har också ett annat uttryck som är att han är så härligt osvensk på något sätt. Och vi inbillar oss att det är bara i Sverige som man säger så. Och vad? Ja, det är för att vi är jävligt stolta över svenskar eftersom vi i huvudsak är bäst. Och vi går på Dramaten och blir förlöjligade av dem på scenen och skrattar och ställer oss upp och applåderar artigt för att vi kan bjuda på det eftersom vi ljus. Det tror jag är grunden för det här. Själv växte jag upp i arbetarklassen. Hemskt. Nej. I den skötsamma arbetarklassen som Ambjörnsson har döpt det till. Det var precis samma sak. Vi föraktade det här som ni nu kallar medelklass med deras chåser och löjligheter. Men vi var jävligt stränga. Man kom till skolan hel och ren och med nödiga läroböcker försedd. Och kom i tid. Och annars jävlar. Så. Och jag tror att det ligger någonting i grunden fel i det här. Att det finns en stolthet. Och här står det dagligen på DNs kultursidor om att man... Här kommer ett ny bok, spränger gränser, tänjer på gränserna. Allt sånt där. Men gränserna är kvar och åsiktskorridoren är ett modernt ord. Den blir trängre och trängre, sägs det. Och jag undrar om inte det senare snarare är rätt. Här tänds inte på några gränser alls. Tack. Ska vi ta nästa också? Johan Wenström heter jag. Jag har en fråga till Therese. Som angränsar lite till vad Nils sa kanske. Om du delar det här som Svante sa, att det är så fel med en stolt och nöjd medelklass. Jag minns när jag intervjuade dig Neo en gång så sa du att det verkar så trevligt och fint i medelklassen. Och det är jättetrevligt i medelklassen. Och det var det som var så befriande med att läsa Erik Helmerssons roman, tycker jag. Att för en gångs skull så var det någon som sa att vi har jättemycket att vara stolta över. Vi står för massa bra dygder. Vi upprätthåller freden i samhället. Vi har ett jättestort kulturarv att förvalta. Varför skulle man inte kunna vara nöjd och stolt över det? Och varför skulle man inte kunna skriva ännu fler romaner om att det här är någonting som hotas av olika krafter i samhället? Det finns en enorm dramatik i det, tycker jag. Ja. Vill du börja med den sista frågan? Ja, alltså det är klart att man kan skriva romaner om att det är toppen i medelklassen, men en roman förutsätter ju en intrig. Det måste ju finnas, den måste ju handla om någonting som då om man skriver en realistisk roman kommer att vara förutbestämd av den kontext man befinner sig i. Det kan ju inte hända vad som helst. Så det är klart att den kommer ju handla om medelklassproblem i någon mån. Sen behöver det ju inte vara problem som går ut på att det är problematiskt att vara medelklass. Det håller jag helt med om. Det blir jag provocerad av. Särskilt. Jag har liknande bakgrund som Nils beskrev här. Så att jag kan ju bli jag kan bli provocerad av att det till varje pris ska tas avstånd ifrån någonting som har varit viktigt för mig att sträva efter. Men Erik Helmerssons roman handlar om att det här är hotat också väldigt mycket. Mm. Och finns det inte också en intrig och en konflikt i det som är värd att utforska mer? Ja. Ja, alltså det finns, Erik Helmerssons roman handlar om att det här som Therese pratar om är hotat väldigt mycket av olika krafter i samhället. Och vi pratade tidigare mycket om att det saknas en intrig och en dramatik i en roman som handlar om en stolt medelklass. Mm. Men skulle inte detta, precis som Eriks bok visar, kunna vara ett tema för fler berättelser? Jo, absolut. Men det känns som att, jag vet inte, hur många sådana romaner vill man läsa också? Det finns ju en liksom anglosaxisk romantradition som utspelar sig i medelklassen utan att för den skull ha medelklassen som tema. Det är en bakgrund för en intrig som handlar om kanske ganska triviala saker. Och som inte är då så upptagen vid sin klasstillhörighet. Det kom en bok av en finlandssvensk författare som heter Philip Teir ganska nyligen. Den är lite så, tycker jag. Förstår du vad jag menar, Svante? Mm. En typ av roman som man inte ser så mycket i Sverige. Som på något sätt, den handlar ju om det goda medelklasslivet utan att, liksom, för den skull, utan att ha som tema att det är så toppen att vara medelklass. Mm. Jo, jag tror bara, ni missförstod mig lite grann när jag sa att det inte är bra att medelklassen
sköter sig och kommer i tid. Det tycker jag är utmärkt bra. Men det är skillnad mellan en nöjd och en självgod medelklass. Och det jag tycker medelklassen ska vara riktigt skraj för är att bli självgod. En nöjd medelklass försvarar ideal, försvarar de här, precis de som du säger, de här värdena, alltså demokratiska värden. Ett av de saker jag tycker hemskt om, det är när folk säger att om man säger att det är bra om man uppför sig väl, åh, nu var du politiskt korrekt. Vårt samhälle bygger på den här typen av uppsättning av normer. Det ska man lidelsefullt kunna försvara. Det betyder inte att det är konstens uppgift att försvara dem. Konstens uppgift, i min uppfattning, det är att hacka. Varför det? Kan inte konsten försvara allt det som... Ja, men vi kan väl ha två uppfattningar. Jag tycker att konsten ska hacka och du tycker att konsten ska bolla skön. Det är bra, då har vi två uppfattningar. Jag hoppas det finns 3-4 till här. Jag är så ohyggligt förankrad i denna medelklass. Jag är född i den med en pappa som var bildad folkskollärare och en mamma som var bildad socialarbetare och piano. Och jag har gått på kulturskolan. Min förankring i den här medelklassen är så ofattbar att om inte jag ägnade mot en smula flagglantism så skulle jag nog riskera den här blindheten som är, tycker jag, om det finns något nationellt problem i Sverige så är det en blindhet som uppstår därför att det är så homogent samhället. Tiden börjar rinna ut. Får jag börja fråga vem du inledde sin fråga med? För jag tänkte säga något som jag glömde bort. Ja, det var bara att när du säger att man får inte bli självgod, men medelklassen är ju präglad av självförakt. Och det är härligt att vara osvensk. Då är vi ju inte självgoda i den här medelklassen som jag tillhör numera. Ja, den bilda medelklassen som dyker upp i de här romanerna. Ja, men de behöver ju inte vara sanna. Ja. Min poäng var bara den att vi är inte ens självgoda. Alltså är vi jävligt duktiga. Men nu blev det besvärligt. Det var min poäng. Ville du tillägga någonting? Nej. Som sagt, tiden börjar rinna ut och snart står Alberts mingelband redo att spela igen. Men vi tar en sista fråga här. Ja, Funnesson heter jag. Jo, år 2000 så skrev The New York Times-kolonisten David Brooks boken Bobos in Paradise, där han säger begreppet bourgeois bohemian. Det är möjligtvis en sån här självnöjd amerikansk medelklass, men jag vill bara höra, kommer vi någonsin till det tillståndet att vi har en sån här bourgeois bohemian klass i Sverige som skildras i romaner? Ser ni framför er den här laid back, latte vänster, latte mitten, latte höger, som tycker det är okej att lyssna på Bob Dylan och samtidigt driva företag? Alltså, jag tänker att det kanske finns i populärlitteraturen. Jag tänker på Denise Rudberg till exempel när du säger det här, som jag tycker, hon är väl lite sån. Hon kanske inte är så bohemisk, men har du läst henne, Svante? Jag har inte läst henne. Jag har inte läst henne. Det är ändå någon slags alltså förnöjdhet över att leva ett gott liv. Det handlar om personer som har det gott ställt. De är ju verkligen övre medelklass och trasslar till det i sina relationer. Men jag vet inte, vad tror du om framtiden för den? Det kommer säkert. Det idealet finns ju så att säga i konsumtionskulturen. Så som den möter oss i massmedier och sånt. Där är det ju inga problem att göra det du säger. Driva eget företag och lyssna på Bob Dylan. Med mainstreamen och lyssna på Bob Dylan är det svårt att tänka sig. Men jag vill anknyta till det du sa, Nils. Alltså, min upplevelse av detta land är ett land där hybris hotar hela tiden. Tänker det landet utan de som artikulerar den här misstänksamheten? Det kanske missar någonting. Tänker den svenska nationella stoltheten utan hackare? Det är för mig en sorts helvetisk tillvaro av pösmunkar. Det var förfärligt. Jag tror det här draget, det svenska draget som bygger mycket på att de bästa arbetarklassnormerna har slagit igenom är en självreglerande faktor i detta välståndsland som är helt avgörande för att vi ska vara uthärdliga för oss själva och för omvärlden. Men jag ser en massa pösmunkar bland de intellektuella hackarna. Therese, avslutningsvis. Det hade hänt ganska mycket sedan Johan Svededal skrev sin undersökning 1998. Ja. Om vi flyttar oss 15 år framåt i tiden, hur mår den svenska medelklassromanen då?
Alltså, jag vet inte. Jag tror att den kanske mår ännu sämre. Liksom med min kännedom om vad man... Det är väldigt populärt att gå på skrivarskola idag, till exempel, om man ska skriva en roman. Där jag vet att man... jag kan inte tänka mig att man sitter där och uppmuntrar liksom, självgoda medelklassromaner. Så att... Ja, jag tror nog att... Det kanske kommer komma en våg av författare som inte är medelklass som kan berätta om andra erfarenheter också. Men jag tror inte att det ser bra ut för alltså den här trivsamma borgerliga romanen. Fast den är ju inte så trivsam. Den Nej, men det kommer inte komma någon heller som är trivsammare. Ja, dystra framtidsutsikter för medelklassen alltså. Tack så hemskt mycket, Therese och Svante. Och nu fortsätter vi ute i lobbyn.